Vill du också vara med? Ska du också se? Det här är skörden från Perskulle. Från marken som vi befriade i våras. Ja. Det finns lite potatisar också som är inte här. Ja, ungefär en spann potatisar. Men det här är morötter. Kolla vad löjliga de är. Men de finns ju. Det är första förden. Efter den fruktansvärt varma sommaren. Och så stora är rödbetorna. Är de inte härliga? Jag planterade dem i slutet av maj och skördade i mitten av oktober. Förstår ni vad som sker när vi har vädervapen aktiverade mot oss? Vi kommer inte ha någon skörd. Och då vattnade vi dem här alltså. Vi vattnade dem hela sommaren. Det gick åt nästan hela lilla diket. För att få sån här skörd. Så perverst är det. Så vi måste verkligen stoppa det hela lökskörden. Ja, det jag tycker också det är beklagligt. Ja, så är det Nimbus. Jättebeklaglig skörd. Så vi måste stoppa vädervapen. Och det är Ejskatt vid Kiruna. Och Louise i Skåne. Jättestora harpantennanläggningar. På dem bara. Ta kontroll över dem. Det får vara nog nu. 3 somrar. Varmare och varmare. De planerar stora bränder. Och apokalypsis till nästa sommar. Inte mera.